ni, Lord Pjoskbyxan? Om jag hade vetat att den här genvägen skulle föras genom din mest ängande, skulle jag strunta i det. Milda makter. Det verkar som om vi har kört över någon sorts... det är som en stor svamp med hud och tänder. Jag är ingen svamp, jag är en kvinna. Jaha, Lord Pjoskbyxa. Jag tror att ni har funnit er dam till kungens bal. Tänk vad som skulle krävas för att förvandla det där till en dam som passar på en bal. Kom igen! Så vitt vet så har de känslor. Inte i benen. Jo, nu så. Aj då. Jag skulle kunna göra en dam av henne på ingen tid alls. Men elev kan aldrig bli bättre än sin lärare. Antyder ni att ni har mer kunskap än jag om sånt som rör etikett och kläder? Jag har ett moln på huvudet. Vill ni kanske slå vad? Välj vilken bonde ni vill. Så ser vi vem av oss som kan forma den finaste damen. Jag vinner. Jag lera. Jag vinner ett moln. Jag är med. Och som min skyddsling väljer jag henne. Jag tror inte den bonden är en riktig person. Det är en ko och jag är Herbert. Prata inte förrän vi har ordnat till ett språk. Spelet kan börja. På tal om det, upp och hoppa min sköna. Se, du vinner. Nu har du leran. Vi har så gott som vunnit min sköna. Vackert om, kossa. Kom ihåg vad jag har lärt dig. Om jag ska vinna det här vadet måste du bevisa att du är en mer förfinad dam än Lord Pjoskbyxas flicka. Ja, hon är vacker, det medger jag. Varsågoda, Lord Pjoskbyxa och Lady Moon. För trollerska. Varsågoda, Lord Trubbing och Lady Herbert. Okej, gör som jag och kom ihåg. Åh nej, jag faller. Goddag, Lord Trubbing. Min lady verkar vara en fullträff. Hörrni, det är dags för valsen. Nu ska vi få se vem det är som är en riktig dam. Försiktigt, Lady Herbert. Inga felsteg nu. Jag har ett moln på huvudet. Lady Mu, era fötter är precis som änglavingar. Himmel, Lady Mu, steg fel. Balen är förstörd. Jag vinner. Jag har gjort Lady Herbert till den finaste damen på balen. Du vinner vadet. Men jag är den sanna segraren, för jag har vunnit hennes hjärta. Lady Mu, jag tänker äkta er. Ni gör mig andlös. Jag kan inte andas. Se Klara färdiga Kapow på Disney Channel. Och du hittar fler roliga videor på vår YouTube-kanal och i Disney Channel-appen.